Uppgift nummer 9. Vilken funktion beskrivs av värde tabellen? Står det här. Ska vi titta på A? Ska vi göra det? Som ni ser här. Den ökar 10. Vi skriver plus. Och det här med. Så det är konstant. Det betyder det är linjärt. Det är konstant. Så kan vi använda den här. Hur kan man använda det? Det kan man använda på det sättet att vi kan sätta in m direkt. M när, y är lika, när x är lika med 0. Så det är 10 redan. Så. Och sen k. Som ni ser, den ökar 10 hela tiden. Det är det. Förändringskoefficient eller k-värde. Det är också 10. Där vi redan. Y är lika med 10x plus 10. Om ni räknar så har vi när x är 0. Då har vi y är lika med 10 där. När x är 1 så har vi 20. När x är 2 då har vi 30. Därför 10 gånger 2 är 20. 10. Och därmed 10 är 20. Det finns ett annat sätt att göra. Om ni kommer ihåg så har vi 10, 20, 30 innan. Det här är en mönster. Ett mönster då. Så vi har 10 där. Och det är 10 där. Så kan man testa. Så skriver man 10 där egentligen. Multiplicera med 0. Adderar med någonting. Är lika med 10 ska det vara. Därför vi har 0 där. Som är första. Det började från 0. Så har vi, måste vi ha 10 där. Det är okej. Okay. Och sen tittar vi 10. Multiplicerar med 1 plus 10 igen. Det är 20. Det funkar. Och sen ni kan testa allihopa. Så har vi förut. Så har vi 10 gånger 1. Adderar med 10. 1 är från 0. Så där. Så vi kan använda den både och. Kan ni fortfarande inte se den så ni kan använda två punkter, 0 och 10 och sen 1 och 20. Så ni kan använda k genom att använda i värdena först, så 20 minus 10 dividerat med 1 minus 0. Så har vi 10 dividerat med 1. Så k är lika med 10, förlåt. Där. Som vi har gått igenom redan. Mm? Och m kan ni lösa redan. Det förstår ni redan. Men däremot, vi har lite annorlunda i b. I b ser så här, första termen. Är x är lika med 0 och y är lika med 10 fortfarande. Men i andra termen, andra, så är det x är lika med 1. Nu blir det y är lika med 20. Det vill säga 10 multiplicerar med 2, den har dubblerat. I tredje, så har vi x är lika med 2. Så har vi y är lika med. Blev det 40 istället. Det vill säga 10 fortfarande. Vi kan fortfarande använda den 10. Multiplicera med 10. Med 2. Och sen multiplicera med 2 igen. Jag ska ta en till. X är lika med 3. Så har jag y är lika med 80 den här gången. Då har jag 10. Multiplicera med 2. Multiplicera med 2. Multiplicera med 2. Om jag förenklar den här nu då, den här är 10 multiplicerar med 10 upphöjt till 0. Där var 10 upphöjt till 0 är lika med 1. Den här nu är 10 multiplicerar med, nej förlåt. Det är jag som. Så där var lite nu. Där här är fel.
Därför det var två vår bas. Där är min. 2 upphöjt till 0 betyder det. Den här nu är 2 upphöjt till 1. Här nu är 10 multiplicerat med 2 upphöjt till 2. Den här nu är 10 gånger multiplicerat med 10 upphöjt till 3. Så om jag ska ta funktionen nu, y är lika med 10 multiplicerat med 2 upphöjt till x.